Men du, Johan. Ja, nu har du allting igång. Nu drar lite fördröjning. Men du, Johan. Skippa ljudet på den. Aha, där. Så. Ja. Så. Välkomna till påbyggnadsutbildningen i datavetenskap. Vi har ju både folk i rummet här och får säga speciellt välkomna till er som sitter på annan ort och tittar på den här introduktionsföreläsningen. Idag ska vi egentligen bara titta lite på förutsättningarna för den här utbildningen och försöka få eller ge svar på så många frågor som möjligt. Det dyker alltid upp några så här i början. Jag heter Jesper Andersson och jag ska bara se så jag hamnar rätt här. Jag är lektor i datavetenskap och det gör att jag har utbildat mig. Jag började på högskolan i Växjö en gång 1989. Det är väldigt länge sedan så de säger lite hur gammal jag är. Jag har de senaste åren förutom då jobbat som lektor som en form av lärartjänst vid universitetet. Jobbat som avdelningschef eller prefekt som det så vackert heter. Så det är jag som ansvarar för att alla som, vad heter det, arbetar på institutionen har någonting att göra och planera deras tid och se till att vi kan anställa folk och sånt för att sköta våra utbildningar och andra aktiviteter. Nu ska jag bara, det har varit lite krångel här som ni säkert har märkt med tekniken så att jag får göra lite saker samtidigt som jag fortsätter att prata med er. Nu ser ni genast direkt hur bra min simultanförmåga är, för att när jag gör något annat så måste jag sluta prata. Men jag jobbar då som lärare och forskare också inom ett, jag kan kalla ämnet programvaruteknik, alltså hur man utvecklar större programvaror och framförallt då inom ett område som heter programvaruarkitektur. Ni kommer ju stöta på mig, några av er, en kurs på våren på den här påbyggnadsutbildningen. Annars så kommer jag till att börja med bara fungera som ansvarig för programmet. Alltså, så länge ni inte vet något annat mig som ni vänder er till om ni har några frågor om kurser eller registreringar och såna här saker. Där nere så ser ni då e-postadressen som ni kan skicka era frågor till. Jag ska bara se så att det verkar ju som att det funkar för alla där. Ja, då kan vi köra igång. Det här programmet är ju en påbyggnadsutbildning och då har vi försökt vara så flexibla som man överhuvudtaget bara kan inom ramen för det akademiska systemet. Och det är ju som så att vi har ju en tvåårig utbildning här på Linnéuniversitetet, en webbprogrammerarutbildning som har den här påbyggnadsutbildningen som sitt tredje år. Och dessutom så släpper vi in studenter som uppfyller förkunskapskrav oavsett tidigare utbildningsort. Och det gör att vi har en väldigt brokig skara med studenter på programmet. Och det innebär att vi får vara väldigt flexibla och i stort sett diskutera med alla er som har den här andra bakgrunden vilka kurser som ni egentligen behöver läsa. Och jag tänkte vi skulle göra det lite tydligare genom att gå igenom det här idag. Har ni några frågor, ni som sitter på distans, så kan ni ju logga in och så finns det en live-chatt där på
YouTube där ni kan skriva in era frågor så ska jag försöka ge svar på dem. Men utgångspunkten för det här programmet är ju att ni ska ju faktiskt ta en examen. Det är målet för er och det är målet för oss. Och det gör ju att vi måste ha det som utgångspunkt. Och framförallt nu då när vi har studenter med väldigt varierande bakgrund så blir ju det än viktigare. Om vi då tittar i det som kallas för examensordningen för Linnéuniversitetet så har man alltid delat in den i två delar. Och för en kandidatexamen, en filosofikandidatexamen i datavetenskap så ställs det vissa krav. Och då har man hämtat krav dels ifrån det som kallas för högskoleförordningen som är någonting som Sveriges riksdag har beslutat om. Och där står det ju att för att man ska kunna ta ut en filosofikandidatexamen så ska man ha minst 180 högskolepoäng. Och så ska man då ha en inriktning. Och i och med att vi pratar datavetenskap så är det inriktning mot datavetenskap. Och där ska man ha minst 90 högskolepoäng inom den inriktningen. Och så ska man ha en successiv fördjupning. Det innebär att man kan inte bara springa runt och läsa introduktionskurser motsvarande de här 90 poängen. Utan det måste vara någon progression som det så fint heter. Dessutom så ska det ingå ett examensarbete om minst 15 högskolepoäng i de här 90. Det innebär att ja, ni kan läsa mer än 90 högskolepoäng inom datavetenskap. Det är ju mer regeln än undantaget. På Linnéuniversitetet så har man dessutom gjort ett tillägg lokalt. Man har alltså lagt på ett krav och det är att vi vill att de som har en sån här examen förutom då att uppfylla de centrala kraven som beskrivs i högskoleförordningen så har vi dessutom att man ska ha minst 30 högskolepoäng i ett annat ämne. Och det kallas då för huvudområde. Alltså ett annat huvudområde. Och nu vet jag att det där kan skapa lite förvirring. Alltså, hur långt iväg från datavetenskapen behöver vi gå för att det ska vara ett annat huvudområde? Och det kan man säga att historiskt sett så har man varit väldigt frikostig i sin tolkning av ett annat huvudområde. Så att väldigt närliggande ämnen som medieteknik, medieproduktion, informatikkurser kan räknas som ett annat ämne. Med tanke på att vi har olika bakgrund så gäller det ju även då att titta på vad ni har för tidigare kurser, vad ni har för högskolepoäng. Och nu är det ju som så att ni har ju många då, men som sitter på distans, ni har ju en bakgrund från andra lärosäten där man kanske inte använder datavetenskap för att beteckna det här huvudområdet utan man använder begrepp som datateknik eller datalogi och sånt här. Och det gör ju då att vi måste titta igenom helt enkelt vad ni har för meriter för att ni ska nå upp till de här mer än 90 högskolepoängen. Mer än eller lika med 90 högskolepoäng. Och sen då att ni dessutom ska täcka upp de lokala kraven om 30 högskolepoäng. Så det vi gör i det här programmet är att vi försöker då jämka ihop datalogi, datateknik, webbprogrammering, nätverksutbildningar och försöka få in er i samma tratt så att när ni har en kandidatexamen förhoppningsvis om ett år ungefär
så har ni ganska så lika kunskapsprofiler trots alla de här olika bakgrunderna. Och därför så har vi plockat ut ett antal kurser som vi anser att man ska ha för att ha den här datavetenskapliga profilen som vi erfarenhetsmässigt och efter diskussioner med näringslivet kommer fram till att den är så att säga väldigt användbar. Och det gör ju då att er anställningsbarhet ökar. Så att då har vi specificerat ett antal kurser. Och egentligen så är det så att ni kan komma in i det här programmet och ni kan behöva läsa alla de här kurserna. Men ni kan också komma in i det här programmet och bara behöva läsa ett väldigt litet antal, för ni har redan läst det här tidigare någon annanstans. Och det gör ju då att vi får sätta oss ner och tillsammans fundera på vilka kurser ni ska gå för att uppfylla de här examenskraven någonstans på vårkanten där. Och om vi då exempelvis tar de som kommer med en bakgrund från webbprogrammerarprogrammet, så är det ju ett antal av de här kurserna som ni redan har läst inom ramen för det här programmet på andra året. Och det gör ju givetvis att ni ska inte läsa de kurserna igen. Ni har ju redan de poängen. Utan där ska ni då hitta annat att göra. Och bland annat så har vi informerat i god tid om att de flesta av er behöver läsa en kurs i ett annat ämne nu under läsperiod 1. Och det är ju då för att ni ska kunna uppfylla de här kraven om 30 högskolepoäng inom ett annat huvudområde. Men för det stora flertalet så har vi då ett huvudspår. Och då har vi till att börja med den här kursen som vi kallar då för programvarutekniska översiktskurs 2DB600. Och där det är väldigt sällan som någon inte behöver gå igenom den. Det är, vad kan vi kalla det, en uppsamling, uppfräschning, skaka liv i lite gamla kunskaper för att sätta er på samma nivå. Och förbereda er då för de kurserna som kommer i läsperiod 2 och sen på vårkanten där. Den andra kursen här, det är ju då en modelleringskurs och designkurs. Och det här är ett exempel på en kurs som webbprogrammerarutbildningen innehåller. Och den behöver ni ju då inte läsa, utan tanken är ju här då att ni ska läsa den här kursen inom ett annat huvudområde. Sedan så finns det under läsperiod 2 ett utbud av valbara kurser som vi kan som ni kan välja tillsammans med mig och tillsammans då med Johan Leite som är programansvarig för webbprogrammerarprogrammet. Och ett exempel på den är då praktisk agil systemutveckling. Det finns en kurs i databasteknik, det finns en kurs i web intelligence och lite annat sånt där. Så att det är ju någonting som vi kommer diskutera mer individuellt här veckorna som kommer. Det viktiga är nu att alla känner att de har kalendern fylld under läsperiod 1, det vill säga från den här veckan och fram till slutet på oktober. Har ni det så har vi gott om tid att ta oss an det andra. Här är lite fler kurser som finns uppräknade. Under våren så kan vi säga som så att då kommer ni att registreras på ett examensarbete om 15 högskolepoäng. Och det gör ni redan då direkt efter jul. Men detta är någonting som vi kommer påbörja tidigare än så. För vi vet erfarenhetsmässigt att det tar lite tid att hitta, om man vill jobba med ett företag, hitta ett lämpligt problem, diskutera det och liksom verkligen smalna av så pass mycket att man har ett vettigt projekt som man då ska jobba med under de här 20 veckorna på vårterminen. Parallellt med den kursen så kommer ni då läsa en kurs inom datavetenskap och sen i läsperiod 4, det vill säga när träden slår ut och fåglarna börjar kvittra igen efter vintern,
en kurs i entreprenörskap. Nu vet jag ju att några av er har redan företagsekonomi, har kurser i entreprenörskap och sånt. Och då måste vi sitta och hitta någonting som ni kan fylla tillvaron med istället för den här kursen om ni behöver de poängen. Så här i början på programmet så får jag väldigt många såna här. Men jag har och läst en kurs, XY, i Malmö, på Mitthögskolan, i Umeå, Luleå, Chalmers, vad som. Om ni nu har läst en sån kurs så har jag lagt upp ett formulär som jag vill att alla i princip som har den här bakgrunden som inte är webbprogrammerarprogrammet fyller i, där ni systematiskt går igenom de här kurserna som fanns med på de tidigare bilderna och redovisar om ni har läst någonting som ni anser motsvarar de här kurserna. Då kan vi göra som så att då kan ni ta med de kurserna i er examen och så kan ni läsa något annat istället. Men för att vi ska kunna göra det så måste jag få den informationen. Och det är därför jag då har bett er både via e-post och på programsidan att skicka in den här informationen. Vet jag att många av er har gjort det och jag har inte hunnit gå igenom alla. Det tar lite tid att titta på alla LADOC-utdrag och kursbeskrivningar och sånt där. Men jag hoppas beta av det här i kväll och under morgondagen. Det är ett sätt att så att säga hitta öppningar för att läsa annat. Och då kommer oftast frågan, men vad kan jag läsa då? Ja, det får ni helt enkelt välja fritt. Ta det som en möjlighet att bredda er examen. Men tänk hela tiden på de här 90 plus 30. Så att ni inte så att säga trillar bort ifrån dem. Det är de reglerna som gäller. Sen är det en annan sak som är viktig och det gäller examensarbetet. Att ni går igenom och tittar på förkunskapskraven där. För att om ni inte har tillräckligt många poäng så kommer ni inte bli registrerade på examensarbetet. Examensarbetet är ju någonting man ska göra som ett examensprov. Ni ska visa att ni är flygfärdiga. Och har man inte klarat av tillräckligt med kurspoäng tidigare så är det inte ens lönt att man försöker pröva vingarna. Utan då får man jobba färdigt med kurserna för att sen registreras på examensarbetet efter det. Då jag vet att många av er har erfarenhet från yrkesarbete så måste jag då påminna om att det finns en möjlighet att genom redovisa då att man redovisar yrkeserfarenhet och att man det finns exempel på internutbildningar och annat sånt här så kan man snabba upp processen att klara av de här kurserna som man ska läsa. Och då kan man ju då gå igenom en valideringsprocess där vi validerar era kunskaper mot de examensmålen som finns beskrivna för den kursen. Det innebär att man går inte igenom kursen normalt utan det är ungefär som att man tentar av ett betyg i en kurs direkt. Och det gör ju då att det kan vara en väg som kanske är lämplig om man känner att det där har jag kanske inte läst på högskolan men jag har jobbat med det under så många år. Det som står längst där nere, delat ansvar, är jäkligt viktigt. Alltså att jag hjälper er men för att jag ska kunna hjälpa er så måste ni hålla mig informerad. Så gå in och titta på det där och känner ni att ni inte har haft tid så snälla ta i den tiden så att vi löser i alla fall läsperiod 1 här nu. Vanliga frågor. Det är det här med kursregistrering. Nu är det ju så att ni registrerar ju er själva på kursen. Ni kommer se här att det kommer dyka upp lite kurser allt eftersom här som vi går igenom papperna och ser vilken väg som ni ska ha igenom den här utbildningen.
Sen kan det vara ibland att det står att ni är villkorligt antagna. Och det innebär att ni vid kursstart ska uppvisa att ni uppfyller de förkunskapskraven som ställs. Och det ska ni inte göra till mig, utan det ska ni göra till den som är ansvarig för den kursen, alltså kursansvarig. Sen kommer ju nästa här. Jag jobbar heltid. Funkar det? Nej. Detta är en heltidsutbildning, om det nu inte är så att man kan bara ska ta någon enstaka kurs här och där. Men om ni ska läsa alla kurserna och alltså rent mänskligt så är det inte speciellt. Det är inte en speciellt god idé att försöka sig på det på heltid. Samtidigt som man jobbar heltid. Givetvis, så, ni vet den här normalfördelningen. Det finns vissa som fixar det där. Men den stora merparten har alltså, väldigt jobbigt med det. Och man sätter en väldigt stor press på sig själv. Och då är det bättre att vara ärlig med sig själv och säga att ja, jag försöker ta mig igenom det här, men jag är öppen för att det här kommer ta mer än ett år. Jag lägger inga sådana värderingar på det. Men utbildningen är, kurserna är på heltid. Vi har inga kurser som har några obligatoriska träffar. Däremot så har vi ju då givetvis föreläsningar och vi har examination och där ställs ju krav på att ni är med. De här kurserna som ni har sett strömmas ju på de här YouTube-kanalerna som finns. De spelas in och möjligtvis att den här faktiskt inte spelas in, ser jag nu. Det är många knappar som man ska trycka på. Jag var så ivrig att få igång det här i och med att vi var lite sena. Jobba heltid och studera på heltid, det säger sig självt att det är en jäkla stor utmaning. Så tänk två gånger. Vad det gäller kommunikationen med mig så är det till att börja med lite intensivt här i början. Sedan så kommer ni mer och mer bara prata med respektive kursansvarig. Det är enstaka fall, väldigt sällan, som ni behöver kontakta mig och då kan ni skicka ett e-post till mig. Det finns ingen sån här Slack-kanal för den här utbildningen. Kommunikationen är inte så intensiv att det behövs. Utan vi kan hantera det genom vanliga e-mail. Så, då trillar vi in på det här. Har ni några frågor? Har vi några frågor i rummet här? Vi har bara i registreringen på vardagen. Ja. Så har vi inte fått registrering till programmet. Utan bara en kurs, tror jag. Man ska inte få någon programregistrering. Katrin sa det där borta i kammaren. Ja, att man ska få en programregistrering. Ja, jag får kolla på, jag vet. Jag trodde, nu har de infört ett nytt system när de vill att man ska registrera sig på kurser hela hösten. Och jag vet att här har man tidigare haft då, terminsregistrering, att man registreras på allting och man gör inte så mycket själv. Jag får titta närmare på det här, för det har blivit något konstigt. Men till att börja med, fokusera på att registrera sig på kurserna. För det är det som är det viktiga. Och ni som läser webbprogrammerarprogrammet, där har vi koll på er, va? Så att ni finns redan i vårt... Ja, vi har jättebra koll på er. Ja, så vi har er redan i systemet, så att säga. Nu ska vi se. Då har vi en fråga här. Om vad för typ av information som jag vill ha från de som har annan bakgrund. Och då är det, har ni en tidigare utbildning
avslutad eller inte? Har ni andra fristående kurser? Ta LADOK-utdrag och sen så fyller ni dessutom i det här fina Word-formuläret som jag har kämpat med, där ni går igenom kurs för kurs och säger att den här kursen anser jag att jag har sedan tidigare för, och så hänvisar ni till de här olika dokumenten. Det räcker inte med att ni bara säger att den här kursen har jag innan, för att det jag vill uppnå med det här, det är att den dagen som ni skickar in er ansökan om att ta ut en examen, så ska det inte uppstå problem på examensenheten, för dem skojar man inte med. De går igenom allt ni har gjort tidigare, och anser de att någonting fattas, så får ni inte ut er examen. Och det är ingenting som jag kan göra någonting åt då, det är därför jag vill göra det nu. Har vi en fråga igen om Slack-kanal? Ja, vi kan dra igång en Slack-kanal, men jag personligen föredrar att ha lite färre såna här kanaler, och så vill ni mig någonting så kan ni fortsätta skicka e-post, så ska jag be dem slänga upp en sån här Slack-kanal där ni kan prata. Men nu får vi se om det kommer fler frågor här. Annars så är det så att hem och gör första läxan, så ska jag kolla upp det här med programregistreringen, varför det inte syns. Och sedan så skickar ni in den här informationen om ni har den andra bakgrunden. Och så ska ni se att det börjar trilla ut någon kurs till som ni kan registrera på ganska så snart. Okej. Okay. Toppen. Har vi någonting mer på chatten här? Annars så måste jag sätta mig i bilen och köra från Kalmar till Växjö, för jag har föreläsning 12:15 där, så att bråda tider så här i starta ny termin. Undrar ni över någonting, skicka en fråga till mig direkt, så tar vi tag i det. Okej. Då säger vi tack för idag, så hörs vi. Hej då! Den sommarkursen du hade.